Jag har fått in lite lugnande, men det vet jag inte, smärtstillande, vad fan, han behöver inget sånt. Men det andra får jag smeta på tassen. Antibiotika, det får han klicka i sig. Det går fan inte, jag kan inte, för jag får inte in det där. Det är så trögt att spruta, vet du. Och sen håller han i mun, vet du. Det är en vetenskap. Men han får i sig det där, han får slicka, det blir mängden som det blir. Kom då. 4 kilo. Det är inte lätt med de här katterna, vet du. Det här, han är ju... Nu gillar inte han mig för jag sprutar i lite lugnande. Yrsla. Eller vad fan, det är smärtstillande. Han behöver inte ha någon smärtstillande för han har ju ont någonstans. Men det är det andra som ska i, vet du. Det är, som... det är redan imorgon dags att ta den de här dräneringarna. Så det ser bra ut. Så det ska inte vara något problem. Men vatten är det problem med det här fortfarande. Jag vet inte fan om inte det är hål i PVC-röret. Men det funkar alltid klart där ute. Men det är så han... Jag har en skarv inte i huset. Jag får gräva fram den och titta där. Så. Annars får man väl sitta en kamera där jävla rör och titta vad det läcker. Det är inget roligt. Det är ju gamla grejer, vet du. Det var ju... Men nu är allting schysst i... Pumpen och alltihopa är schysst och nytt, det är rent. Nej, jag trodde det var klart, det var ju körde igång. Han sa det också att det var, men alltså, jag tänkte fan, det kan inte vara någonting. Jag har en skarv utanför fönstret där som jag tagit fram en gång. Jag får gräva fram den jäveln. Jag ska hålla dina vinter och titta på den. Så nu har vatten avstängt i alla fall, va? Det, så är det. Titta, nu klickar han i sig sin... Det är enda sättet, alltså. Det vart inte så mycket, utan man trycker det ska ställas in 4 kilo, fan vet, men det vart en halv dos där. Nu kan jag ju hålla på och dutta på den där tassen. Den där tassen behöver du inte klicka på. Den andra tassen. Då börjar han gilla det där kanske. Det kanske inte ens smakar så gillar det där. Fan vilka... Egon Kärman. En hund, vet du, det är bara att smeta i en sån där jäkla dos i en köttbulle, så är det inte alla hundar, men i alla fall de där hundarna som är hungriga alltid. Det behöver man inte hålla på med. Men en katt är svårare, vet du. Hålla på, det är så, jag har ju maten där borta, men han går inte på den där maten nu. Han skiter i den maten. Och den vill ju bara ha gelén. Det är väl så med många katter. De gillar den där soppan där, gelén. Ett stort ansvar, vet du. Så håller på, idioterna snackar om att katterna dödar fåglar och sånt där. Men fan, då ska man inte köra bil heller, för att det är det verkligen blir död, fåglar är död. Får man köra så fort som fåglar flyger, får man köra. Om inte fåglar är döden, det vill de inte veta av. Katter är viktiga för oss människor, vet du. Det finns inget bättre boskap eller kamrater. Lurskuggan! Kom då. Kom här. Han gillar inte mig nu, vet du. Han gick och gömde sig nu för jag fick hämta honom, vet du. Efter det där. Bara jag smetade på honom på tassen. Men det kanske börjar bli gott det där. Ja, titta. Det kanske är gott. Det är nog gott det där kanske. Lite fisksmak. Ja, det är väl fiskleverolja i kanske. Det är lite för kompakt. När man trycker, det ska vara som... Det får inte komma för fort, för då får du ner men in i mun på honom. Men jag håller i katten samtidigt och sen... Det är inte gjort för fingrar, det ska finnas bättre grejer, då får de utveckla det. Och sen ska man ställa in den på kilon också. Det går inte att tvångspruta in. Här, kom. Så. Och han har ju så tokigt läge nu när man ska hålla in i halsen eller... När skadan sitter där. Annars brukar man ta en stor handduk eller någonting. Och binda in han i. Så han, då sitter han ju där. Då går det. Eller hur, skuggan? Men de tabletterna som jag fick en gång, vet du, de var stora. Vet du. Jag fick ju knipsa av dem också 50-50. Halva tabletten och de var kantiga. Det gick ju inte alls. Så jag fick ju slå sönder tabletten och...
lägga dem i vatten och göra en egen sån här gelé med spruta. Kom upp då. Nu är det min kompis igen. Det är bra. Han har ombytt livet. Jävligt. Nu är min polare igen. Så han vet att ja, det är jag. Så. Här sitter det sån hångrolja med. Det ska vi ta den sen. Jag smackar upp ett här uppe. Det var dumt. För där kommer han inte åt att tvätta sig. Här är det gamla hål med här. Gamla skador här. De har läkt med dess sårskorpor. Han vill gilla att ta den sårskorporna. Nu ta den sårskorporna på andra sidan snart. Dräneringen, men det får vi göra på oss. Agrippa eller Agrippo. De tar med, ja, nu ska jag inte hålla på med den där sidan. Klia väl nu snart. Det är bra att börja klia. Det gör inget. Ja, tratt på en sån här katt, det kan du glömma. Så det är om det är en ögon och sånt där, då blir det tvångstratta, vet du. Men han tar ju den tratten. Och då är det ingen idé att sätta på tratten igen, för han tar den ner igen, va. Du har ju testat, jag vet. Annars så borde finnas så bättre än tratta, men vad då? Finns inget bättre än tratta. De ska inte komma åt och sen klia sig där och riva sig där och så. Men det är bra att de kommer åt i alla fall. Alltså. Då har de inte ont. Tror jag. Lurskugga. Kom. Jag får inte hålla på för mycket av fjälsa män. Det gillar han inte heller. Men han vill man ska prata om han. Det vill han. Han vill att man ska filma han också kanske ibland. Han är, och så. Och det är den sidan som är justerad. Ja. Det är den här sidan som är okej. Okay. Jag ska inte pilla där för att jag försöker ha en massa jag har inte skit om händerna nu men katterna de är fan där. Så lägg det där, jag lägger det där. Och du har ju fått lugnande nu så nu behöver du inte vara så stensig. Eller smärtstillad eller vad, jag vet inte vad det är för någonting men nu är det. Jag kan ligga och drömma lite. Lägg det där, det ligger du tryggt, du får ligga med i hos Mattes tåbira, vet du. Det är fint. Ska du ta min plats nu? Ja. Nej. Inte min plats. Du är lite lullig nu, ser jag. Du har varit lite lugn så. Det syns på. Så ja. Lägg det då. Jag kan lägga mig först och så lägger du det sen. Så du kan få din plats. Han får lägga sig. Han vet du, han ska ligga på mina fötter eller något sånt där, vet du. Så är det är så med katter. Jag häller på magen ska ligga nu, för nu är det magläge. Så, nu duger det. Nu duger det. Nu vill jag ligga här och se. Ja, just det, titta här nu. Ska vi kolla? Det ser bra ut. Det ser bra ut. Ja då. Dräneringarna, jag vet inte fan, är det dränering? Jo, det sitter där. Där sitter det, här. Så han inte blir blockad. Det finns väl ingen var kvar här nu. Här är det. Det börjar bli som vanligt, alltså det är ingen kula här. Det är imorgon ska vi ta den av här plast. Det är väl att rycka den då, men vi åker in så får de titta och få känna på den. Jag frågar inte om de där tänderna igen. Han blir inte sövd, men tandstatus. Det gjorde väl de när han var sövd. Och vi tittar på om man har hur de är de här gaddarna på. De har säkert tandsten, men det är svårt med katter och tandsten. Det är ju troligtvis sövning då. För de öppnar inte, gapar kan man inte sätta en katt. Och sitt still. Det går ju inte. Men det, jag tror han är ju 2014, över en 9. Han blir 10 nästa år. Nej, ja, 70 år. Han blir så lika gammal som hussematte, vet du. Det är fint att det blir. Jag frågar till och med den där om det stämmer det där med 7 kattår. Men de sa att det var någonting med de första åren kan man inte räkna så. Men nu kan man väl räkna så. Men den här kommer ju i maj någon gång tror jag. Så det skiljer i alla fall. Ja, men då blir det balansen. Maj, april, maj,
Juli, då kan det bli det som är toleransen, missvisning, så vi är ganska nära varann i ålder. Det är spännande. Det är inte fel. Helvete det med vattnet, vet du. Man ska... Då får man alltså ta hit någon som kan titta. Jag vet att jag har en skarv, men jag vet inte fan om det är den heller alltså. Men det är första grejen. Sen, det finns väl kameror man skickar in i PVC-röret. Och det här röret som går in är 33 mm tror jag. Det är så man gör. Nej, först var jag... Den skarven som går in, där kan jag fimpa. Jag grävde ju upp den för några år sedan och titta, stressa upp. Det är alltid så där de går in, där vattnet kommer in i hus, torpargrunder och helvete, där kan det bli, men det ska inte, det vet man inte var det går sönder. Det har inte frysit sönder. Det är också inställningen på den hydropressen nu alltså. Det skulle inte vara luft i den. Det var ju ny jävel. Och jag dyngde i luft 2 kilo den där jäveln. 2,1 jag bytte. Och nu har jag 1,7, 1,8 i den. Ska jag tömma den där jävla blåsan, bilventilen? Det ska inte vara någon luft, för det finns luft i den där fan redan. Och då kan det vara så. Det finns ingen information. Det är ingen som vet någonting tydligen. Alltså. Jag blir förbannad alltså. Du kan ta fram och titta på. Det finns ju allting framme på den där jävla hydropressen. Det står ju allting där, vet du. Men jag skulle alltså inte slagit i luft i den, utan det var förtryckt. Och jag har ju tömt den där fan några gånger. Jag är så fullt tömt blå luften och vattnet och drar i luft igen. Om jag tömmer den helt och hållet nu, så ska den vara i det här läget. Eller? Jag trodde det var klart, och sen i morse gick jag upp och sen det kom ju vatten. Då har det ju blivit tryckfall igen. Då är det läckage mellan hydropress och kranar i huset. Eller också är det någon jävla skit med den där jäkla nya hydropressen som är 100 helvete alltså. Han ska vara nollad. Eller trycksömbrytaren där alltså. Ja, jag får ta hit en rörmokare i alla fall alltså, en gång till och göra en. Det blir ju en division där alltså, så ett litet snack alltså. Vad är det för fel? Jag är ingen jävla rörmokare, jag kan ju inte sånt här. De håller ju på, de här som var här de kunde ju, men lik förbannat så är det någonting som inte är som det ska. Nu är det borröret okej, okay, och sen vet man, sen sitter en backventil på pumpen. De sa så här att varenda gång de sätter ner en sån där pump, eller ja, pump, då sätter de alltid dit en backventil före pumpen. Nu sitter det två backventiler, det sa han, det finns det väl tre, det sitter en i pumpen, det sitter en framför pumpen där nere i hålen, så sitter en där uppe och det gör ingenting. Det kanske bara är bra, jag vet inte fan, ja, det håller det tryck alltså. Det håller ju tryck. Men lik förbannat så tappar det tryck, vet du. Och då går vi pumpen hela tiden. Och sen står väl pumpen av för att det tar ju slut med vatten i hålet. Man går hela tiden. Så är det. Eftersom den kranjävel som står, det läcker ju någonstans. Men jag kommer ju inte på nu. Det är inga kranar som läcker inomhus här. Jag har inte så många kranar heller. Jag har en, två, tre kranar. Och tvättmaskin. Det är inget roligt det där. Man tänker för mycket. Det behöver man inte göra. Jag kan ju bara sätta på och stänga av strömmen nu. Då har jag ju vatten. Va? Men det retar mig som fan alltså att det inte funkar. Men det löser sig. Det är snart vinter så jag får komma in i grävartaget när jag får den stygnen idag. Jag går och får på mig stövlar. Så ta fram den där jäkla T-kopplingen. Men är det inte den, va, då är det... Där kan jag ta bort den T-kopplingen. Jag behöver inte ha någon ingående vatten med det på ett ställe. Då har jag gjort något. Men däremot, och sen är det, om det är 33 rör.
Kan man inte sätta in det ganska, trycka in ett smalare rör hela vägen nästan? Då blir det som nytt. Då är det det jävla röret som är bredare, men då går väl inte i varandra de där jävlarna. Invändigt. Och det är inga skarver på vägen, utan då är det pumphus och sen fram till huset. Då slipper man gräva upp hela skiten. Det är sant. Vi handgrävde ju det här runt. Jag vet inte vad det går då. Om det är hål precis utanför brunn då. Det finns inga kopplingar i alla fall. Det finns det inte. Då ska vi inte ligga skarvan. Ligger det i backen så det ska inte gå av alltså. Sönder. Men det är klart, det är ju hål på nacken. Det är 70-talsrör PVC. Det är ingen som vet väl om det jävla PVC-rören håller alltså. De som jobbar i branschen vet ju. Ligger de i sol, det är väl värst för det är solen som tar sönder rör. Men när de ligger i marken, då ska det inte vara något problem. Även kopparrören, de har ju sin tid med. Och skarvarna framför allt, de där jävla skarvarna, det är det som är problemet. Ja, nu kan vi det här, kamrater. Nu ska vi ligga och fundera lite och sen ska vi förbereda oss för en färd till stygnoperatören. Det gör inget ont att ta den stygn. Ja, det kan smärta lite kan det göra. Vet du. De klipper ju till och sen drar de. Vet du. En, två, tre.